Åsa Dahlhjelm heter jag och jobbar som planeringschef på VIA. Jag och mina kollegor på Sevab jobbar strategiskt och operativt med översvämningsfrågor. Och FNs rapport har nyligen visat att översvämningar är större risk i framtiden. Det vi jobbar utifrån ett strategiskt perspektiv är att reservera markytor där vatten kan få rinna vid ett skyfall utan att skada byggnader. Vi behöver också göra åtgärder i befintlig miljö där vi anlägger reningsanläggningar för dagvatten. En reningsanläggning för dagvatten är ett markområde där det tillfälligt står dagvatten och där naturens egna reningsprocesser gör att det renas innan dagvattnet rinner ut i Mälaren. Vi behöver hjälpas åt för att hitta lösningar för att klara skyfallen i framtiden. Du som fastighetsägare kan behöva anstränga dig lite mer än idag. På vår hemsida sevab.com där har vi några tips för dig som fastighetsägare hur du kan hantera ditt vatten innan det kommer till våra dagvattenledningar. Så klimatförändringarna kommer alltså att orsaka större skyfall i framtiden och det måste vi vara förberedda på. Ansvaret för översvämningar är svårt att reda ut ibland och lagstiftningen är till viss del otydlig. Och Sevab som vi är huvudman har ett visst ansvar och kommunen har också ett ansvar. Ansvaret styrs i olika lagstiftningar och vi från branschen önskar att det ska bli tydligare i framtiden